avgillar jag. Okej, kan ni gilla? 50 spänn från Lullbarn. Luai är den coolaste bögen efter MPH. Inte säker på vem det är. Pontus, när ska du sluta skjuta dåligt? Bla bla bla. Drar du till Umeå så man får bjuda er på Össle. Ja, men video. Då ska ni inte syssla med corona. Likea, kan ni gilla video? Lullbarn, 50 kronor. Tack så mycket. Luai är coolaste bögen efter MPH. Pontus, när ska du sluta skjuta dåligt CS? Luai, när drar du till Umeå så man får bjuda er på nöd? Okej, okay, alltså jag tror inte du kan hitta en enda jävla livestream där jag spelar dåligt CS. Alltså, du kan inte hitta en enda. Jag har bara spelat bra hela tiden. Och det, vet varför? Det är för att de jag skjuter, de jag ser framför mig, det är typ Luai. Jag ser bara framför mig. Han sa bara det där.